Ja, vi pratar hög inflation, stigande räntor och skiftande risksentiment med fallande börser. Vad ska vi ta fasta på nu? Jag säger Välkommen hit, Niklas Wellfelt, eh, chefstrateg på Ålandsbanken. Hej. Tack. Hej. Det var blodigt i USA igår går, ser ut att bli det eh, även i Det är ut på Stockholmsbörsen. Hur ser du på marknaden just nu? Man åldras fort i den här miljön. Men eh, vi är väl ändå ganska konstruktiva. Det, det måste man ju vara. Då, då. Eh, det brukar ju vara så att det är några tillfällen per år när det är ganska kraftiga nedgångar på börsen. Och, eh, vid varje sånt tillfälle får man ju titta sig i spegeln och undra om det någonting vi har missat eller är det eller är det här, den här typen av eh, rörelse som ingår i att operera i tillgångslaget aktier där volatiliteten ju alltid är lite förhöjd. Men den här gången är ju lite speciell. Vi, vi, går ju från ett läge där vi har haft eh, över tiden fallande räntor under en lång, lång period där inflationen har varit låg, där inflationen har varit för låg ur centralbankernas perspektiv. Centralbankerna har ju just sänkt räntor och arbetat med negativa, nollräntor eller till och med negativa räntor för att försöka få upp inflationstaxen och liksom hålla upp inflationsförväntningar och annat. Och nu på väldigt, ja det är inte så kort tid längre, men de senaste dryga året så är ju inflationen väldigt tydligt förhöjd och centralbankerna börjar känna sig lite stressade om de så att säga, är för sena på bollen att försöka bromsa in eh, eller få ner inflationsförväntningarna egentligen. Bromsa in ekonomin vill man ju inte utan att man får ner inflationsförväntningarna. Mm. Så att det, är en, det är en stökig miljö, så är det. Och Hur, hur ska man agera i den här stökiga miljön då? Man får ju hela tiden, men det är ju inga konstigheter med det utan så arbetar vi ju hela tiden. att, att Varje dag är en ny dag och, och så får man liksom relatera eh, omvärldssituationen och vad som sker i marknaden till den, liksom det basscenario som man har eh, eller som vi har då när vi arbetar i, i marknaden. och I det här läget så är det ju att försöka Navigera kring det här med, eh, som vi ser det, då, varaktigt eh, högre eh, räntor än vad vi har varit vana vid under en lång period. Och det, är ju, det är många som har arbetat nästan en karriär här nu med, med liksom kontinuerligt fallande räntor. Så att det här är ju en ny miljö. Men, men jag som är jättegammal var ju med på den tiden också när, när räntorna var betydligt högre. Så att, eh, men, ja. men det är inte sälj allt. Absolut inte. Jag tycker att, att eh, när tillförsikten hos investerare i marknaden är väldigt nedtryckt, ja, det är klart att då är det ju väldigt negativa vibrationer kring, kring marknaden. Eh, kurser faller kraftigt och annat. Men då får man ju också ta ett steg tillbaka och titta på vad som sker med prislapparna på, på eh, enskilda aktier. Vad sker med, så att säga, vad sker med vinstprognoser i, i, i olika bolag? Vad sker med aktiekurserna? Det vill säga vad, vad händer med prislapparna på olika bolag? Och man, eh, om man tittar på den amerikanska marknaden som ju är därifrån vi tar avstamp när vi funderar över också börsen på vår sida om Atlanten så kan vi konstatera att hittills i år är faktiskt vinstestimaten upp 2 samtidigt som aktiekurserna har fallit 20 Så att, att det, är en, det är en ganska häftig omprissättning och det där är ju på aggregatet sen, sen så ner på enskilda aktier så händer det ju ganska mycket så att det gäller att hitta dem sektorer som vi eh, tror kommer funka bra i den här miljön. Då då. Mm. Och Vilka sektorer tror du kommer funka bra? Ja, Om man, om man, är, om man är bekymrad över eh, konjunkturen kortsiktigt här, eh, så kan det vara bra kanske att, att luta sig mot eh, sektorer där du har mer en strukturellt driven vinsttillväxt snarare än något som är väldigt cykliskt. Och där Eh, där är vi läkemedelsindustrin framförallt en sån, en sån sektor. Då då. Där är det inte så viktigt vad, eh, den kortsiktiga, vad de kortsiktiga konjunkturpilarna pekar nu utan det är mer liksom lite medelfristigt man, man eh, tittar på vinstutvecklingen där. Då då. Alltså vad man har för substanser och preparat och annat i pipeline och, och eh, ja, som sagt lite mer och långfristigt. Då. Så läkemedelsindustrin kan ju vara intressant alltså stabil in, intjäning om, om, om det är så att man eh, söker det. Och samtidigt så kan man ju då hävda att det finns ju till exempel medicinteknikbolag som ju är väldigt volatila. Ja. Vad, jag tänker att du ändå har några toppics här. Ja, eh, vi är ju inte så... Alltså medicinteknik är ju också någonting som har en strukturell tillväxt i sig. Mm. Men medicinteknik är ju väldigt exponerat mot det som är ett stort problem nu. Det vill säga eh, galopperande råvarupriser och leveranskedjor som har eh, problem. Då då. Så därför är vi lite försiktiga med medicin teknik och är mer orienterad mot, mot läkemedel. Då då. Och, eh, ja, alltså på vår hemmaplan, vi tycker ju att Astra är, det har varit en fantastiskt eh, fin eh, kursutveckling under en, en utsträckt period i, i Astra. Det har kommit ner en del under senare tid men jämfört med marknaden så har det ju gått starkt och vi fortsätter att vara optimistiska kring, kring Astra. Astra. Det är ju en sektor. Sen kan man också tänka sig att Eh, vad är det vi ser omkring oss? Jo, vi är oroliga för inflation. Eh, vi har väldigt snabbt stigande eh, Eller vi har haft snabbt stigande råvarupriser, energipriser, oljepriser och annat. Också där ser det ut som att det har stannat av lite ökningstakterna ökningstakten, man jämfört med för nåt år sen är det väldigt höga, höga priser. Då, då. Och då kan man ju tänka sig eh, bolag i, i, i råvarusektorn. Eh, låt säga att, att, att Boliden som utvinner koppar, eh, globala kopparpriserna har stigit väldigt mycket. Det är klart att allt annat lika så är det ju en gynnsam situation för, eh, för Boliden. Sen i förlängningen ser ju Boliden väldigt cykliskt eh, som den råvaruproducent man är. Men men eh, kortsiktigt med de här förhöjda råvarupriserna och åtminstone våran tro om att det här med elektrifiering och digitalisering och automation, att, att det som vi pratar om så väldigt mycket under fjolåret, det som lite grann har kommit i skuggan nu. Det är ändå liksom eller, ja, långa trender som finns kvar då, så att det kommer krävas en herrans massa av de saker som, som, som exempelvis rå, eh, eller Boliden gräver upp ur, ur backen. Då då. Men samtidigt kanske det finns en risk att liksom, vi är oroliga för att konjunkturen viker, att efterfrågan försvinner. Hur står sig Boliden i ett sådant klimat? Skulle det vara så att vi går in i en eh, recession så är det klart att, att då, då är ju det då någonting som, som naturligtvis inte gynnar ett Boliden. Frågan är vad som sker med eh, råvarupriserna globalt sett. Där är ju, Eh, kriget och konflikten i Ukraina och framförallt sanktionerna mot Ryssland där Ryssland är ju en väldigt viktig eller har varit en väldigt viktig leverantör av, utav gas, olja och, och mineraler till Europa. Där ska man ju nu gradvis försöka att, att eh, skifta till andra producenter men det kommer ju ta tid och det kommer vara en, ett, ett, en, en stor brist så att säga på skulle jag säga, råmaterial under överskådlig framtid. Och som sagt, vi är ändå fortsatt på väg in i den här elektrifieringstrenden oavsett om vi har en period med, med en, en, en cykel som viker. Men, men där vi går och står nu är ju inte vårt scenario att vi går in i, i en recession. Och sen apropå det här hur vi navigerar i marknaden. Jag tycker också man kan lyfta fram vi har hög inflation vi har centralbanker som lyfter räntorna snabbare än väntat. Vi hade vår egen riksbank som i februari pratade om att nästa räntehöjning skulle vara andra halvåret 2024. Sen vid nästa räntemöte så höjer man räntan. Så det är ett kraftigt omslag som har skett här. Det här gynnar ju banken är allt annat lika. Då då. Eh, att man går från minusräntor till nollräntor till att nu komma upp i positivt territorium vad gäller styrräntorna. Att bankerna kan få isär, eh, alltså vidga sina och alltså skillnaden mellan in och utlåningsräntor. Då då. Så att banker tillsammans med kanske läkemedel tillsammans kanske med råvaruproducenter är, är sektorer som vi tycker är, är i allmänhet intressanta i nuläget. Mm. Och någonting som jag också ville ta dig lite på pulsen på. Vi vi är precis på väg ur en rapportsäsong, där, som vi har pratat om. Liksom aktiekurserna har pressats, men det har överlag varit ganska starka rapporter. Hur, hur ser du liksom, utmaningarna framåt för bolagen? Det vi också har pratat om är liksom, hur... Så här, efter pandemin så, så har man haft väldigt låga lager, så man har hållit på och byggt upp det. Och nu så, liksom, minskar efterfrågan. Hur, hur ska bolagen hantera det här? Jag tänker att, att det finns stora risker här. Ja, det finns, ju, det finns ju alltid risker. Kristallkulan är ju alltid grumlig och om den inte känns grumlig så vet man att då då är det något, då, då kommer man åka på en smocka ganska snart. Utan, det, eh, men, men bedömningen är ju ändå att alltså om vi redan innan den här eh, geopolitiska konflikten som vi har kring Ukraina och att man isolerar eh, Ryssland och så vidare under hela pandemin så kunde vi konstatera, eller tror jag att många bolag konstaterat, det man hade arbetat med under många år med eh, det här med att flytta ut produktion och, och att... Eh, jag tror att många controllers och, och, och finanschefer och divisionschefer och annat har suttit med sina spreadsheets och annat och försökt liksom att på eh, kostnadseffektivaste sätt hitta en, en produktionsprocess. Eh, och sannolikt gick det kanske lite till överdrift vad gäller just det här med att decentralisera så att säga, försörjningskedjor och annat. För är det inte pandemi så är det en stor tanker som lägger, eller containerfartyg som lägger sig på snäden i, i, i Suezkanalen. Eller så är det någon säkerhetspolitisk konflikt som dyker upp. Att Det känns som att det har varit så mycket utav störningar i leveranskedjor så jag tror att, att det pågår en, en process nu när man vill ha i allmänhet bättre kontroll på sina leveranskedjor och annat. Så det tror jag att man håller på och bygger upp eh, produktionskedjor och annat som ligger på närmare håll. Det kommer att kosta en del. Det kommer innebära att man kommer väl ha liksom en större andel eh, arbetande kapital i bolagen som kommer också att kosta en del marginaler och annat då. Men jag tror att det är dithän man rör sig för att det är ännu dyrare att behöva stänga ner produktionsanläggningar därför att man saknar halvledare eller någonting annat jämfört med att, att ta vissa kostnader för att säkerställa att, att de här eh, muttrarna och skruvarna finns så att säga. Och eh, eh, Som sagt, det, det, det är en process som fortgår tror jag oavsett så säga, den här omedelbara konjunkturbilden vi lever i nu. Man kommer vilja ha lite högre lager. Skulle det sedan vara så att, att den globala ekonomin viker ner i en recession, vilket återigen inte är vår prognos, så är det klart att då skulle det väl göras en del lageravveckling och annat. Men än så länge skulle jag säga att för stora lager är, är ju inte det som har varit problemet, utan tvärtom. Att, att Åtminstone i stora delar av produktionskedjan har det fortfarande varit brist mm. på material. Mm. Det är en spännande tid vi lever i. Stort tack Niklas Wellfelt för att du kom hit. Tack!